Tjena och välkomna tillbaka till en ny video. Min första på ett ganska långt tag känns som på Ultimate Team. Idag så är det dags att göra den här SBC:n. Det är Cristiano, 83 rated, sjuka stats. Han kostar ungefär 200k, så känns värt ändå. Vi kommer få tillbaka en del på när vi kommer öppna alla pack som vi får från SBC:n i den här videon också. Vi kommer få tillbaka en del pengar på de packen om vi packar något bra. Yes, så vi ska ta och lämna in allihopa. Jag lämnar en länk nere också i beskrivningen till Footbin som vanligt, där ni kan se hur ni ska göra de här så billigt som möjligt. Det kostar mig cirka 200k. Jag vet inte, jag gjorde det här för några dagar sedan, men jag har väntat med att skicka in det här bara för att göra video liksom. Så jag vet inte om den har gått upp i pris, ner i pris, utan det är som det är liksom. 200k ungefär kostade det för mig när jag gjorde den här i alla fall. Men har ni testat på Cristiano, kommentera gärna nedanför. Jag är väldigt intresserad för att se om han om folk tycker han är bra eller inte. Alltså han har ju väldigt, väldigt bra stats. Men han har ju liksom en del stats som skulle kunna möjligtvis dra ner honom lite grann. Han har ganska låg composure. Jag för mig att han har ganska låg anfallsposition. Jag tror att han har ganska låg balans och lite sådana där stats som får en undra om han verkligen är han så där bra eller inte. Men det som förstås gör honom speciell är ju att han har ju varit ett silverkort, och på det här kortet som han har fått nu uppgraderat så har han ju 99 i styrka, och det är det som verkligen känns så här lockande. På det här kortet en striker med typ 93 pace, 99 styrka och i övrigt väldigt, väldigt bra stats. I alla fall på det här kortet, till skillnad från hans silverkort som i princip bara var pace och styrka. Men vi tuggar oss igenom de här SBC-delarna som vi skickar in de här lagen. Alltså det tar en sån jävla tid att bygga ett sånt här lag. Jag har aldrig faktiskt gjort en sån här League SBC förut, utan det här är den första för mig. Och det som verkligen liksom satte sig i att det tar sån jävla tid att köpa alla spelare. Jag räknar ut att det är typ så här 200 spelare som man ska köpa. Sen så jag så här klantig och så råkar jag köpa kanske fel spelare, eller jag missar att köpa någon spelare i något lag. Så måste man gå tillbaka och köpa dem också. Eller så köper man dubbletter, måste man sälja den. Så alltid sådana här grejer som tar lite extra tid. Det är riktigt drygt. Men i slutändan så hoppas man ju att det blir värt det i alla fall. Att man får ett riktigt bra kort som är värt att använda. Jag spelar inte alltid med team så mycket. Så jag spelar väl liksom för att det ska vara roligt. Jag kör i princip aldrig för Champions. Så jag oroar mig inte för så mycket för att han skulle vara liksom inte klara av pressen i för Champions. Utan jag är bara nöjd med vad jag får. Alltså jag vill ha ett roligt kort som jag kan använda liksom. Men vi har i alla fall avklarat Meiji Yasuda J1 League. Vi får 10 000 mynt och Cristiano, 93 pace, 82 dribbling, 85 skott, 80 passningar och 86 fysik. Helt sinnessjuka stats tycker jag i alla fall. Jag ser fram emot att använda det här kortet. Jag tror inte att vi kommer spela någon match i just den här videon. Men nästa video eller en video framöver i alla fall kommer vi nog att använda honom. Men kommentera gärna om ni tycker att det är någon annan sån här League SBC som är värd att göra. Jag har bara 370 000 mynt, så många av de här går ju liksom bort. För att de förmodligen är för dyra. Men vi ska avsluta den här videon med att öppna våra pack som vi har fått från den här SBC:n. Vi har ett pack sen tidigare också som är från typ Ronaldo Edition. Vilket betyder att vi har ett sånt här Jumbo guldpaket premium kvar. Vi avslutar med det och så börjar vi med silverpaketen förstås. Så vi kommer väl börja med ett sånt här silverpaket premium. Vi tar och kör igång då på en gång. Och hur vi kommer göra är helt enkelt att vi kommer öppna de här paketen. Se om vi får någonting bra. Sen kommer jag väl bara lista alla spelare liksom, så att vi får tillbaka så mycket coins som möjligt. Så det hoppar vi förstås över. Det är inte så jättekul att se. Inget speciellt i det packet. Men så tuggar vi oss igenom de här packen i alla fall. Hoppas på något bra. Nästa paket då får vi se. Alltså om vi får någon japanska ligaspelare, så vet vi att det är ju förmodligen profit då på det packet. Vi får inte en sån där, men han kanske är Bundesliga om vi har tur. För det är väl en Bundesliga också, men det är Bundesliga 2 tyvärr. Men mitt tips till er i alla fall när ni gör SBC och vill liksom tjäna tillbaka så mycket coins som möjligt, det är att kolla verkligen vad alla spelare kostar. Snabbsälj inga spelare, absolut inte. Utan är de värda någonting, kolla upp det.
Är de inte värda någonting så sparar de i klubben. För det händer väldigt ofta att det kommer liksom SBC och så går de upp i pris. Även om det bara är till 450-500 coins så är det ändå dubbelt så mycket som om du skulle ha sålt dem för 200 coins. Och det är typ 10 gånger så mycket jämfört med om du skulle ha snabbt sålt dem. Så det tycker jag absolut är ett väldigt bra tips. Vi får en silverspelare här. Vi kan kolla vad han kostar, men förmodligen så kostar han inget särskilt. 300 coins liksom. Men då gör man bara så att man skickar den till klubben, och när det kommer en sån här koreansk liga SBC eller vad som helst när man behöver koreanska spelare, då kommer han förmodligen gå upp i pris och vi kommer att tjäna på att vi har sparat honom i klubben just nu. Jobbar vi vidare med de här paketen. Vi har ett silverpaket premium jumbo om jag inte minns fel, och vi får ingen rare spelare i det, men om det skulle vara någon från J1 League så skulle vi kunna få en del coins ändå. Vi får se här, vi har faktiskt Tanaka här som är i J1 League. Jag tror att det är den enda, men då ska vi ta och kolla lista på marknaden, jämför pris, vad kostar Tanaka? 10 000, 1 300 ser jag är det billigaste, 1 100 tror jag att jag såg också. Så förmodligen 1000 coins för honom är väldigt värt. Alltså liksom 1000 coins för honom, det är liksom alla coins man kan få, det är bra. Så vi skickar och slänger upp den liksom, 900 coins absolut. Och jag tror inte att det är någon annan i det här paket som är värt något speciellt, men varje spelare är viktig liksom. Vi har ett till sånt där silverpaket premium jumbo, så vi öppnar det. Hoppas på lika tur som i förra paket, eller i alla fall någon J1 League spelare för alla de är liksom bra. Men vi ser här, vi får någon från Makedonien i Palermo, om inte jag misstar mig. Han såg ut att ha ganska bra stats också för en silverspelare. Ja, väldigt mycket spelare i det här packet, men det är ingen i J1 League. Som vanligt så tar vi och kollar igenom priset på alla spelare och så går vi vidare till nästa pack. Här verkar vi ha en spelare som är värd en hel del. Han är i Primera Division i kolonlaget, jag vet inte vad det är för lag egentligen, men 5k för den här killen, liksom det är värt att kolla vad alla spelare kostar. För den billigaste som är uppe för den här kisen just nu är för 4-5 tusen coins. Väldigt många upp för 10 000 också, 4 700 finns den för i alla fall, så vi undercuttar den lite grann, slänger upp den för 4 100. Med största sannolikhet kommer den att bli såld också, om det inte är så att det är någon som har pricefixat den och den går ner i pris, men förmodligen så blir den såld. Nice! Nästa pack nu, då har vi litet klassspelarpaket silver, så det är 6 kort, 5 silver och 3 sällsynta. Så förmodligen så skulle ju tekniskt sett kunna få en guldspelare i den här packen, men hur sannolikt det vet jag inte riktigt. Vi får inget i det här packet i alla fall, vi skippar det. Och så tar vi en titt på vad som finns inne i paket. Berra, Jovanovic, Revel, Gürtner, Trajkovski och Delac. Så det är Premier League, Frankrike, inget jättespeciellt. Men en sak som jag har märkt när jag öppnat de här packen och öppnat pack tidigare är att ganska ofta så är det faktiskt silver non-rares som är de absolut dyraste spelarna. Inte alltid är det rare-spelare utan det är non-rares. Så det är på det, alltså, de är ju väldigt vanliga. Och förmodligen så är det så att många discardar dem ju bara, och därför så blir det ju så att de ökar i värde för att folk lägger faktiskt inte ut dem. Och det är ju ännu en anledning att det är så liksom värt att öppna alla packs, spara alla spelare, för att vilken spelare som helst som kan vara egentligen ganska lätt att få kan kosta väldigt mycket. Men här har vi en japan, Kanai. Så vi tar och checkar priset på honom. 1900 såg, 1100, 700, 500, inte den dyraste, men förmodligen så kommer han att sälja i alla fall. Nästa pack då, förhoppningsvis lite mer japaner i det här packet, vi får se vem det är som poppar upp. Det är en rare spelare i alla fall, och Farinha, en argentinare. I packet då, vad hittar vi här? Vi får ingen japan och ingen ifrån den ligan heller. Kanske är det någon som är värd någonting, men ser inte ut som det allra bästa egentligen. Men vi har 5 stycken sådana här kvar att öppna, så vi fortsätter med dem. Det skulle vara helt otroligt om vi skulle få en guldspelare i ett av de här. Men vi får än så länge bara silverspelare, förhoppningsvis är det någon som är värd någonting också. Men vi får här bara rares faktiskt. Men det är ingen från någon jättespeciell liga tror jag. Vi kör vidare i alla fall. Vad har vi? 4 stycken kvar just nu av de här silverpaketen. Och i det här paketet får vi en rare silver. Vi skippar och ser vad det är i paketet också. Hogg, Duricic, Olivas, Losamba, Amador, Silva.
Ja, det är MLS, La Liga 2, Frankrike, men jag tror inte fortfarande någon av de här ligorna är särskilt dyra. Tre stycken kvar nu, vi börjar närma oss guldpaketen, bara tre stycken kvar nu. Tredje sista paketet, vi får ännu en silverspelare. I det här paket får vi mycket MLS och La Liga 2, Ryssland och England 2. Ja, måste erkänna att jag blir lite besviken på vilka ligor spelarna i paketen är ifrån. Näst sista paket innan vi börjar med guldspelarna nu. Kom igen, kan vi få någonting? Någon japan liksom, vad som helst. Vi får en silverspelare, konstigt. Det är Peribet, någon dublett också. Thiago, som, jag förstår inte varför han är dublett. Jag borde inte ha kvar honom, men han är i alla fall i J1 League och jag känner igen den här killen. Jag tror att han kostar lite grann faktiskt. 1600, förmodligen 1000 coins typ sådär. Alltså alltid nice. Men det är det sista silverpaketet innan vi kommer till de lite roligare guldpaketen. Så vi får faktiskt en guldspelare i det här paketet. Det är ingen border förstås, men det är en rare guldspelare, stark ifrån Hertha. Trevligt, vi lyckas faktiskt få en guldspelare i ett av silverpacken. Men då har vi kommit till guldpaketen som vi ska öppna idag. Vi har ett sånt här litet Electrum klassspelarpaket. Sen har vi litet paket med blandade klassspelare. Två sådana, litet paket med blandade sällsynta spelare. Litet paket med blandade sällsynta spelare. Två sådana alltså. Och sen avslutar vi med guldpaket, jumbo guldpaket premium till och med. Så det är det sista paket vi kommer att öppna, men vi börjar med vårt litet Electrum klassspelarpaket. Där kör vi, kom igen då! Nu hoppas vi på att vi får en border i något av packen i alla fall, men vi får inte det i det här packet. Vi får en rare spelare och det är en rysk spelare, det är Dzyuba. Quota mig inte på det uttalet för jag är inte alls säker, jag talar inte ryska så liksom, det är... Aj. Men nästa pack, litet paket med blandade klassspelare. Vi ska öppna två sådana så vi kör det första nu. Kom igen då, tre sällsynta spelare. Kan vi få någonting bra? Vi vill ha minst en border. Vi får faktiskt en border. Nej, jo, det är fan en border. Jag vet inte, jag fick någon jävla kaputt här. Men, aj, jag trodde det skulle vara det skea. Blev säkert en sjukt jävla skev reaktion. Också på grund av det. Men, ja, helt okej i alla fall. Ett pack med en border. Börja bra med de här litet paket med blandade klassspelare. Så vi ska ta det andra också. Och det sista för den här packöppningen. Nu hoppas vi på en till border. Det är ingen border i det paketet. Men vad kan vi få? Finns inte så många dyra spelare längre som inte är borders. Det är Raul Albiol, så det är nära border i alla fall. Vi börjar närma oss slutet. Det är två paket kvar innan vi ska köra det sista jumbo guldpaket premium. Så det är ett litet paket med blandade sällsynta spelare. Kom igen då, det är minst två guld rares i det här packet. Kan vi få en till border? Det räcker inte med en border i det här packöppningen. Men tyvärr ingen border i det här packet. Men det är istället en spansk mitt. Det är Benyat. Medel också i det där packet. Kvesic, Burges. Inga speciella ligor återigen. Men då är det dags för det sista paket innan vi kör det sista paket. Men det är ingen border i det här paket. Kanske är något bra ändå, det är en ryss forward. Det är Smolov i det paket, en bra spelare faktiskt. Men inte en dyr spelare tror jag i alla fall. Men då ska vi i alla fall ta det absolut sista paket. Det är Gumbo. Det är jumbo guldpaket premium, alltså mitt veckopaket, vad man ska kalla det. Kan vi få en sista border? Kom igen då, det är ingen border. Vi får nöja oss med en border i dagens packöppning, eller vad man ska kalla det. Det är en mexikan, Fabian, i det packet. Och är det något annat som är värt att nämna överhuvudtaget? Det tror jag inte. Så det här är resultatet av dagens video, SBC:n och alla pack som vi har öppnat. Det är väldigt mycket sålda spelare och vi har väl nästan fått ihop 20 000 tillbaka. Många spelare som fortfarande säljer, så blir de inte sålda får man väl lista dem för lite mindre. Förmodligen så, jag vet inte riktigt exakt hur mycket vi kommer få, men vi får några tusen till i alla fall. Så det är nice. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like, prenumerera om ni inte redan har gjort det. Följ med på Twitter och om ni vill se en till video så finns det en till video här. Prenumerera, det kan ni göra här, det tycker jag absolut att ni ska göra. Så syns vi i nästa video. Tja då!